Ett stort varmt tack till Korpi Lombolo för att ni öppnade ert hjärta för oss och gav oss förnyat hopp om mänsklighetens inneboende förmåga till godhet. Lisa Mattias, syndrom. Det känns som jag håller på att läsa någon vers eller någonting. Det var fint. Vi är glada att vara tillbaka i Korpi Lombolo. Det är ju vår andra spelningar någonsin. Hur många kan säga det? De har spelat 2 gånger i Korpi Lombolo. Inte många. Nej. Rockband i alla fall. Nej, precis. Så nu luktar alla våra scenkläder svagt av djungelolja. Djungelolja. Det är våran doft. Syndromet doften man känner till djungelolja. Alla andra rockband luktar så här svett och öl. Nej, mygga och djungelolja. Vi återkommer till det. Ja, nu ska vi köra. Det är svårt att veta om det är så här spontan klapp eller om någon slår igen mycket. Ja, vi kan säga att det är applåder. Det är fint, det är absolut. Lite myggjakt. Okay, ja, vi kör en låt om kärlek. Det är lite ovanligt. Vi har ju mycket politik och starka åsikter. Det är lite sånt i den här också såklart. Vi kan ju inte sticka och skriva med. Den handlar om att man får älska vem man vill, oavsett vem det är. Det är inget konstigt med det. Och det här är faktiskt, ni har faktiskt hört den här låten 2 gånger. För förra gången vi spelade det här var det några som ville ha extra nummer. Och då ville de höra den här låten. Det är sant. Så för vissa blir det 3:e gången gilt. Kanske. Kanske. Är det någon som var här förra året när vi spelade? Det är så. Ja. Just det. Vad roligt. Jag kul att ni är mot bättre vetande än här igen. Vad roligt. Underbart. Nu kör vi. Här kör vi. Thank you.
sänder. Ja. Så. Ja. Jättefint. Tänk när du ska sjunga nästa gång. Ja. Jag vill ha. Baby, I love you. Det låter inte så mycket. Jo, det låter mycket. Ja, det låter jättefint. Du ställer dig lite längre fram så hör du. Habibi, I love you, I need you, Habibi, no if need not that. Oh, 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 إلت حبيبة كوري معلي إلت حبيب